Do you say Turkish pepper or Turkish peber? Wait, can you say again? My friend was yelling in Discord. Do you say Turkish pepper? Oh, Turkish. You're very good at pronouncing Finnish words. Thank you, thank you. No problem, I love you. No homo, but very gay. I don't even know how to say that. Jävla kung alltså. Åh, oh, det var väldigt gej. <good. laughs> Persala? Ja, det är nog en del av alltså. Snyggt. Åh, jävlar. Alla ögon, båda ögon. Det är jag kommer på MVP. Okej, dags att tjäna lite pengar. Där har du. Du är så jävla bra! Du är så fucking jävla bra, Anka! Oh my god! Jag boostade dig, Alling. Hoppa bara. Bommen ligger kört. Yes. Nej, han kommer! Spänsten är ju otrolig alltså. Vänta, ska jag ta hand om honom eller? Jag går på att klippa Allings skor, okej? Okay? Jag håller på att klippa hans skor. Bra! Vill du är farlig. Tack för vapnet. Jag har något ut i det här. Vild! Vad händer? Du är bäst! En har gått ner trappa tror jag, eller secret. Ja, det har han nog. Kommer gå ner vänt. De är nere alltså en. Jag hjälpt ja, det är fint! Nej! Jag kommer inte hålla, eller jag kan hålla ute, men då kommer jag pusha väldigt nära Halling. Så jag behöver dig som backup här. Ja, det här gick ju sådär. Ja, det gick bättre än vad jag hade räknat med. De släpper ute va? Ja. Mm, men Hildek har detta rätt så bra. Va? Vad är du för jävla mytoman? Nej, nej, lägg kvar där. Main top. Jag måste sälja dig, Lek. Jag säljs gärna. Ja, precis. Lägg kvar där. Oj. Jag såg ingen ute och garage. Nej, det är vänster i mörka. Nej, men vad fan? Fick han alla tre? Oh. Där har du. Fantastiskt. Nej, det är bra som det där. Vad tråkigt. Jag kände ju att han var där. Med. Är ni main? Inte längre. AVP mot andra. I hörnet där kalla till höger. Den sista är vid ramp tror jag. Han hade rygel. Jag körde med plantar honom. En gjorde sönder någonting, ett glas på B. Var det vi? Nej, det var han. Ja, då är han på B. Då är han en kontrollrum på B. Eller vad det är för 10 sekunder sedan. Kommer han upp? Jag håller vänt. Ja. Ja, de är inte poppade så. Kasta ner den i det. Tre som håller väntar tror jag. Hello motherfucker! Hills catchphrase alltså. Yes, grann du går ramp jättebra. Ja. Så om han är garage. Du, nice, jag kommer med dig. Ja. Vi kommer planta base nu. Yes.
skydd. Vad gör du? Försök att samlas lite. Gör av. Jag tror vi ska droppa den här till Alling nästa runda. Eller inte! Det kommer vara. Det är många av. Alling har att jobba med. Och han kommer bli penetrerad. Tror han håller där nu Alling, så du kan kolla den andra. Nej, kunde du inte. Det kunde du ändå. Alling! Bra! Jävlar! Brown House. Är det där? Vad är Brown House? Var det åt hela håll eller? Där de var är Brown House. Hallå, så vi... Ska vi slakta honom eller? Jag tänkte slakta honom. En till? Ja. Throwing smoke shield. Throwing a flashbang. Oj, det är så vit. Throwing flashbang. Men jag kan ju inte spela. Sluta upp att vara så. Jag är fruktansvärt kass på varenda jävla skit du försöker dig på i stället kanske. Ja, alltså jag ser ju han ser mig. Jag kommer så jag vet allt. Vet vi vad bomben? En är Ullevi. Inte längre. Snyggt. Vad är Ullevi? Göteborg. Det är uppe i fönstret på typ Asaret här. Det är bara jag som kollar det nu för tiden. Förr i tiden var det bättre, när alla kollade Ullevi och Bräcke. Yes, men vi har fan väl Asite. Och Gyllen i korven. Jag har Asite has. Jag kan hejsa. Det kan jag inte alls. Anka så bredvid mig. Ni tre slår lite längre bort. Ni kan ju spela tic-tac-toe om ni vill eller något. Vad ska vi göra Anka? Inte spela tic-tac-toe. Fan. Är det 180 eller? Jättebra den där liksom. Vad är det? Nej, jag har ingen aning om vad det där heter. Vad är det? 180! Det är bra, han olupera bakom. Oj, aj, ursäkta! 180! Nej, inte! Växer ut framåt, jag börjar dunsar. Jag lägger en snart. Du börjar jobba vänster. Smaka någon du kan. 180. Nej. Skärp er. Kalla bomben på vi kommer. Kalla bomben. 180 eller? 180. Nej. Han sitter springa. Ja, vi kör av. Oh my god, du cringe. 180, fast. 180 igen. Fake. 360. Down. Jag 360 här på bombplanten. Nej, stötta. Bra gubbar. Gasly. Han är mid. Åh herregud. Mycket trafik alltså. Ja, då kan jag kolla kort då. Då är det kort. Ja. Tack. Jävlar vad trafikerat det var på oss. En oranges. Jävlar vad vitt det blev. Ja, jag sa ju det. Nej, jag visste inte att jag var på site. There's one more. Oh my god, what the fuck? Oh, nice, bro. Alexa, it's clutch time. Okay, good luck. Here's some epic music. Hey,
Ja, det är fint, gubbar. Så det är 05:20 första december. Snöplogen. Anka, jag älskar dina obskyra referenser. Oh, det var ju, vad var det där? Jag plantade sig. Jag har ingen aning. Alltså, ni två! Jag träffar en HS på en. Ja, öppna check. Vänta, plant dig. En stör... ramp. Ja, nice. Ja, jag fick en quad alltså. Det där gick jättebra. Jävla kung. Nu död, sight lever. One shot. Nice, one sight. Go to. Go web, orange. Oj, vänta. Nice. Var det inte två? Vart tog den? Det kanske inte var, det kanske inte var 2v2. Sa jag fel eller? Jag tyckte också det stod 2v2. Jag vet inte vart den sista dog. 2v2. Fuck, alltså. Du är så jävla bra! Du är så jävla bra, Anka! Ja, man har...